Christer Eriksson var miljardären som gick i konkurs men blev miljardär igen. I somras försvann han till havs och hittades död två månader senare. Nu berättar vännen och förre Handelsbankschefen Anders Leijonhielm om entreprenören som han beskriver som en av Sveriges allra främsta. Han berättar att Eriksson hade en sällsynt näsa för affärer där investeringar skedde vid rätt tillfälle. Och Erikssons cv stärker den bilden. 1984 gick han visserligen i konkurs men hade redan hunnit göra stora pengar och fortsatte med det även efteråt i nya framgångsrika företag. Miljardären Christer Eriksson hittades död den 28 augusti i år. Han blev 74 år gammal.